Välkommen till instruktionsvideon för Romex Fogrom Pox Ecofin. I det följande visar vi dig steg för steg hur du applicerar hårdfogen professionellt för att uppnå ett optimalt resultat. Säkerställ att plattor och underarbete är stabilt och fria från rörelser. Rompox Ecofin är ett färdigt ett komponents hårdfog som härdar efter kontakt med luft eller syre. Produkten finns i olika färger och förpackningsstorlekar. Bruket kan användas för fogning av nästan alla plattor och stenar från en fogbredd på 3 mm. Tack vare sina enastående egenskaper och styrka är Rompox Ecofin särskilt lämplig för uppfarter, keramiska plattor och användning runt pooler. För applicering behöver du en trädgårdsslang med en spraymunstycke, en gummiskrapa och en fin kombikvast. Vi rekommenderar att du använder skyddshandskar när du applicerar produkten. För att förbereda fogningen bör du först maskera intilliggande ytor med tejp. Därefter måste ytan som ska bearbetas förvätas intensivt. Högre temperaturer på underlaget kräver intensivare förvätning. Öppna nu locket på Rompox Ecofin-hinken. Ta bort vakuumpåsen. Klipp upp den och häll omedelbart ut fogmassan portionsvis på den väl fuktade ytan. Slamma sedan in fogmassan intensivt i fogarna med en mjuk vattenstråle och en gummiskrapa för att säkerställa att fogarna är helt fyllda. Observera att Rompox Ecofin måste slammas in kontinuerligt med rikligt med vatten. Ingen ytterligare återpackning är nödvändig efter slamapplicering. Fogrester kan sköljas bort från ytan med en fin vattenstråle utan att fogarna spolas ur. För slutrengöring, sopa stenytan försiktigt med en fuktig kombiborste tills den är fri från alla fogrester. Detta görs genom att sopa diagonalt mot fogen. När stenytan har torkat kan det vara nödvändigt att sopa igen med en torr sopborste för vissa typer av sten. Avfasningar på plattor och klinkerytor måste vara fria från fogrester. Vid ihållande eller kraftigt regn måste den nygjutna ytan skyddas mot regn i cirka 24 timmar. Byggfolier eller presenningar som används för detta ändamål kan läggas direkt på ytan. Och det bästa av allt, Rompox Ecofin består till 98% av naturliga, återvunna eller förnybara råvaror. Den produceras med solenergi och är tillverkad av 97% återvunnet material. Hårdfogen har vunnit flera utmärkelser och tål trafikbelastningar. Den har en mycket lång öppen arbetstid och är praktiskt taget fri från fogfilm. Rompox Ecofin, ett komponent fogmassa på två komponentnivå. Ultimat och universellt.